En pojke bor med sin familj i en liten gammal lägenhet. Han heter Amir. Livet är svårt för dem. Det finns lite pengar och ofta räcker det bara till det nödvändigaste. Ibland måste de noga tänka på vad de kan köpa och inte. Hans föräldrar arbetar mycket länge varje dag. De går upp tidigt när det ännu är mörkt och kommer hem sent på kvällen. När de är hemma är de trötta. Väldigt trötta. Hans mamma sitter ofta tyst vid bordet och säger inget. Hon tittar rakt fram som om hon tänker, men egentligen är hon bara utmattad. Hans pappa ser trött ut och pratar lite. Ibland lägger han bara huvudet i händerna. Amir ser det varje dag. Han ser oron i deras ansikten. Han hör när de viskar om pengar och tror att han inte märker det. Men han märker det. Han märker allt. Han märker att något saknas, och det gör ont. Han är fortfarande ung, men han förstår mer än många tror. I hans huvud finns alltid samma tanke. Jag vill hjälpa. Denna tanke kommer tillbaka varje dag. Han vill inte att hans föräldrar ska leva så här längre. Han vill inte att de ska kämpa varje dag. Han vill ändra något. Han vill att de ska få det bättre. Amir har hört något. Många människor säger att det finns mycket arbete i Sverige. Att man kan tjäna pengar där. Att man kan få ett bättre liv där. Och att man kan hjälpa sin familj. Dessa ord stannar i hans huvud. Han hörde dem från grannar, från folk på gatan, från samtal han knappt förstod. Men en sak förstod han helt tydligt. Sverige betyder en chans. Sedan han hörde det lämnar tanken honom inte. Han tänker på det varje dag. På morgonen när han vaknar. På kvällen när han ligger i sängen. Det blir hans dröm. En klar och stark dröm. Om han kan svenska kan han åka dit. Om han kan svenska kan han arbeta. Och om han kan arbeta kan han hjälpa sin familj. Den tanken ger honom kraft. För Amir är svenska inte bara ett språk. Det är mer än så. Det är en chans. En utväg från hans liv. En väg mot en bättre framtid. Ett nytt liv för honom och för hans familj. I skolan är svenska svårt för honom. Väldigt svårt. Han förstår inte många ord. Meningarna är svåra. Ofta gör han fel. Ibland skrattar någon. Ibland säger läraren att det inte är bra. Men det stoppar honom inte. Hans mål är starkare än hans rädsla. Starkare än hans tvivel. Tyst säger han om och om igen. Jag vill lära mig svenska. Och den här gången är det inte längre en önskan. Det är ett beslut. I skolan sitter Amir på lektionen och försöker lyssna. Läraren talar svenska, men många ord förstår han inte. Meningarna går fort och flyger förbi honom som om de inte var för honom. Amir tittar på sitt häfte, men vet ofta inte vad han ska skriva. Hans hand ligger stilla. De andra eleverna är snabbare. De räcker upp handen direkt, svarar utan rädsla och skrattar ibland när något är lätt. Amir är tyst. Han ser ner. Han är rädd att säga något fel. När han talar gör han misstag. Hans röst är osäker. Ibland säger läraren, det är fel. Ibland säger han också, det är för svårt för dig. Dessa ord stannar i Amirs huvud. De försvinner inte. De gör ont, mer än man kan se. Han börjar tvivla. Kanske har läraren rätt. Kanske är svenska verkligen för svårt för honom. Kanske är hans dröm för stor. Bredvid honom sitter elever som förstår allt bättre. De skriver snabbt, de läser högt, de verkar säkra. Amir jämför sig med dem och känner sig allt mindre. Han tänker, varför kan jag inte det? I hans huvud blir det högt. Tvivel kommer tillbaka om och om igen. Ändå sitter han där varje dag och försöker vidare. De skriver snabbt, de läser högt,
De verkar säkra. Amir jämför sig med dem. Och varje gång känner han sig mindre. Han sänker blicken och säger inget mer. Han försöker vara osynlig så att ingen frågar. I hans huvud blir det högt. Tankar som "jag kan inte det här" kommer tillbaka. Om och om igen. Oavsett hur mycket han försöker. Lektionen blir svårare och svårare för honom. Varje dag känns likadan. Lyssna, inte förstå, vara tyst. Lyssna, göra fel, skämmas. Denna upprepning gör honom trött. Inte bara i kroppen, utan också i huvudet. Amir känner sig ofta ensam, även när han sitter mitt i rummet. Många människor är runt honom, men ingen ser honom verkligen. Ingen ser hur mycket han anstränger sig. Ingen ser hur mycket han vill det. Ingen märker hur viktigt det är för honom. Efter skolan går han långsamt hem. Hans steg är tunga. I huvudet tänker han vidare på det. Han tänker på orden han inte förstod. På felen han gjorde. Han vet att han måste lära sig svenska. Han vet att det är viktigt. Mycket viktigt. Men han känner också hur svårt det är. Och hur långt han ännu är från målet. Den tanken skrämmer honom. Den här kvällen sitter Amir ensam i sitt lilla rum. Det är tyst. Hans föräldrar är trötta och sover redan i det andra rummet. Ljuset är svagt och framför honom ligger hans skrivbok. Han tittar länge på den utan att säga något. Hans ögon stannar på sidorna, men i hans huvud finns många tankar. Lärarens ord, felen, rädslan. Allt kommer tillbaka. I ett ögonblick tänker han på att ge upp. Det skulle vara enklare. Ingen press, ingen besvikelse, ingen rädsla längre. Bara sluta och inte försöka mer. Men den tanken känns inte rätt. Den stannar inte länge. Sedan tänker han på sin familj. På sin mamma som sitter tyst vid bordet och ser trött ut. På sin pappa som arbetar hårt varje dag men ändå tjänar lite. På de tysta samtalen om pengar. På bekymren de bär varje dag. Och plötsligt känns det fel att ge upp. Mycket fel. Han kan inte göra det. Inte för sig själv. Och inte för dem. Han andas djupt in och tittar åter på skrivboken. Jag vill hjälpa, viskar han. Hans röst är lugn, men fast. Sedan säger han igen, jag vill lära mig svenska. I det ögonblicket bestämmer han sig, helt medvetet. Inte för att det är lätt, utan för att det är viktigt. Han vet att det blir svårt. Han vet att han kommer att göra många fel. Men han vill inte längre fly. Han vill kämpa. Steg för steg. Ord för ord. Han tar en penna i handen och börjar skriva. Långsamt, försiktigt. Orden är inte perfekta. Vissa är fel. Men det bryr han sig inte om. För första gången räknas inte resultatet utan början. Och den början är hans. Och den här gången slutar han inte. Nästa dag börjar Amir öva varje dag. Men det är inte lätt. I skolan förstår han fortfarande många saker inte. Orden är svåra, meningarna är långa och ofta tappar han början innan slutet. Ofta sitter han där och känner sig vilsen igen. Hans ögon följer läraren, men hans huvud hänger inte med. Efter skolan har han lite tid. Hemma hjälper han sin familj. Han bär saker, han hjälper i hushållet. Ibland jobbar han lite för att tjäna pengar. Varje dag är lång. På kvällen är han trött. Mycket trött. Hans ögon faller nästan ihop. Hans kropp vill sova. Men ändå sätter han sig och öppnar sitt häfte. Han tvingar sig. Han försöker att lära sig. Ord för ord. Mening för mening. Ofta gör han fel. Många fel. Ibland förstår han inget alls och måste börja om. Det gör honom frustrerad. Ibland lägger han pennan ifrån sig och tänker, kanske klarar jag det inte. Den tanken kommer ofta. Väldigt ofta. Andra människor tror heller inte på honom. En klasskamrat säger,
Varför försöker du ens? En annan skrattar när Amir talar fel. Till och med en lärare säger en gång: du är bara inte bra på svenska. Dessa ord gör ont. De går djupt in i honom. De stannar i hans huvud och kommer tillbaka gång på gång. De gör allt svårare. Men Amir ger inte upp. Även om det går långsamt fortsätter han. Han läser ord högt, även om han är osäker. Han skriver dem igen och igen tills handen blir trött. Han lyssnar noga när någon talar. Ibland förstår han bara ett ord. Bara ett enda ord. Men det ena ordet är viktigt för honom. Det är ett litet steg framåt. Steg för steg går han vidare. Det finns dagar då han nästan inte klarar något. Dagar då allt är tungt och han inte har kraft. Men sedan finns det också små stunder, små framsteg. Ett ord som han förstår. En mening som han kan säga. Dessa små saker ger honom kraft. De visar honom att det är möjligt. Och även om vägen är lång håller han fast. Varje dag. Utan paus. Utan att ge upp. En dag sitter Amir på lektionen och lyssnar noga igen. Läraren talar som alltid och många ord är ännu svåra. Meningarna går fort och ofta tappar Amir överblicken. Men plötsligt händer något. Helt tyst, helt oväntat. Amir förstår en mening. Inte allt, men nog för att förstå innebörden. Han sitter stilla och tänker. Hans blick blir mer fokuserad. Sedan förstår han ett ord till. Och ännu ett. Det är som om en dörr långsamt öppnas. Hans hjärta slår snabbare. För första gången känns det annorlunda. Inte bara svårt, utan möjligt. Läraren ställer en fråga. Rummet blir tyst. Ingen räcker upp handen direkt. Amir tvekar. Hans hand stannar först nere. I hans huvud finns tvivel. Tänk om det är fel? Tänk om alla skrattar? Då tänker han på allt han lärt sig. På de långa kvällarna. På sin familj. Sakta höjer han handen. Det är en liten stund, men för honom stor. Mycket stor. Läraren ser på honom. Ja, frågar han. Amir talar. Långsamt, försiktigt. Hans röst är lugn men osäker. Orden är inte perfekta. Några är fel. Men han slutar inte. Han säger meningen till slut. Rummet blir stilla. För ett ögonblick tror Amir att han gjort fel igen. Hans hjärta slår högt. Men då säger läraren, bra. Bara ett ord. Ett enkelt ord. Men ordet träffar honom djupt. Det är första gången någon säger så till honom. Amir känner hur något ändras i honom. En liten känsla av stolthet växer i honom. Den är ny. Den är varm. Efter lektionen kommer en klasskamrat fram och säger, det var bra. Amir ser kort på honom och ler svagt. Det är ett litet leende, men det är äkta. På vägen hem tänker han om och om på denna stund. Han upprepar meningen i sitt huvud. Han klarade det. Inte perfekt, men han klarade det. För första gången känns hans dröm inte längre så långt borta. För första gången tror han verkligen att han kan lyckas. Från den dagen förändras något i Amir. Det är ingen stor förändring på en gång, utan en långsam, tyst förändring. Han märker att hans arbete lönar sig, att de långa kvällarna inte var förgäves. Det går långsamt, men det går framåt. Varje dag ett litet steg. Varje dag lite bättre. I skolan lyssnar han noggrannare. Han är uppmärksam, även om det är svårt. Hemma sätter han sig varje kväll, även när han är trött. Mycket trött. Ibland faller ögonen nästan ihop. Men han fortsätter. Han upprepar ord, läser enkla meningar och talar tyst för sig själv. Om och om igen. Ibland förstår han mer, ibland mindre. Det finns bra dagar och dåliga dagar. Men han håller i. Han slutar inte. Steg för steg blir han säkrare. Han är mindre rädd att tala. Hans röst är lugnare. Han räcker upp handen oftare, även om han fortfarande är nervös. Hans meningar är ännu inte perfekta, men de blir bättre.
Man kan höra det. Man kan se det. Lärarna märker det. Några ser nu på honom annorlunda. Inte bara kritiskt längre, utan också överraskat. Kanske till och med lite stolta. Även hans klasskamrater ser förändringen. Några ber honom nu till och med om hjälp. Små frågor, enkla meningar. Det hade han aldrig trott för. Amir känner sig starkare. Inte för att allt är lätt, utan för att han vet att han inte ger upp. Det ger honom kraft. Med tiden kan han förstå allt mer. Samtal blir enklare för honom. Han kan förklara sig, han kan ställa frågor, han kan svara. Hans värld blir större. Dörrar öppnas långsamt. Möjligheter uppstår. Han börjar hjälpa andra människor. En gång hjälper han en man som inte förstår något. En annan gång tolkar han för någon i skolan. Dessa stunder är små, men de betyder mycket. De visar honom att han är på rätt väg. Hans dröm är inte längre bara en tanke. Den blir långsamt verklighet. Och varje gång han lär sig ett nytt ord eller förstår en mening tänker han på sin familj. På sin mamma. På sin pappa. Det ger honom kraft. Mer än allt annat. Med tiden talar Amir allt bättre svenska. Det är inte längre bara svårt för honom. Språket blir en del av honom. Det känns inte främmande längre. Det hör nu till hans vardag. Han förstår samtal även när de går fortare. Han kan uttrycka sig tydligt, även om han gör små fel. Och viktigast, han är inte längre rädd att tala. Folk lyssnar på honom. De förstår honom. De tar honom på allvar. En dag får han en chans. Ett litet jobb där han måste tala svenska. För många är det bara ett enkelt jobb. För Amir är det ett stort ögonblick. Ett ögonblick han väntat på länge. Han minns tiden då han inte förstod ett ord. De dagar då han var tyst och rädd. Och nu står han där och pratar. Inte perfekt, men säkert. Hans röst är lugn. Orden kommer av sig själva. Han arbetar hårt, precis som sina föräldrar. Men nu känns det annorlunda. Det känns rätt. Han ser att något har ändrats. Att hans väg har fungerat. I slutet får han pengar. Sina egna pengar. Han håller dem i handen och tittar länge. Det är mer än bara pengar. Det är ett tecken. Ett resultat av allt han gjort. Genast tänker han på sin familj. Utan att tveka går han hem. Hans steg är snabba. När han kommer fram ger han pengarna till sina föräldrar. Hans mamma ser förvånat på honom. Hennes ögon blir stora. Hans pappa säger inget, men man ser stolthet i hans blick. En stilla, djup stolthet. I det ögonblicket förstår Amir att han har lyckats. Inte allt, men tillräckligt för att ändra något. Livet är inte perfekt ännu, men det är bättre. Mycket bättre. Och det viktigaste är, han gav inte upp. Hans dröm har fört honom hit. Och nu kan han äntligen hjälpa. En dag står Amir framför byggnaden där han nu jobbar. Det är tyst och han tittar upp en stund. Byggnaden känns stor, men inte längre främmande. Förr skulle han ha känt sig liten. Idag står han lugnt där. Han tänker på det förflutna. På skolan. På dagarna då han inte förstod något. På timmarna då han var tyst och rädd för att prata. Och på lärarnas ord. Du är inte tillräckligt bra. Dessa meningar finns fortfarande i hans huvud, men de gör inte längre ont som förr. De har förlorat sin kraft. Plötsligt hör han en röst. En före detta lärare står framför honom. Amir, frågar han förvånat. De pratar kort med varandra. Läraren tittar länge på honom, nästan misstroget. Du var ju alltid dålig på svenska, säger han. Jag trodde inte att du skulle komma så här långt. Amir är lugn. Han ler svagt. Ingen stolthet, ingen ilska. Bara lugn. Han vet vad han har upplevt. Han vet hur svårt det var. Och han vet varför han är här.
Han tänker kort, men inte länge. Sedan säger han lugnt men klart: jag var inte bra, men jag slutade inte. Hans ord är enkla men starka. Läraren säger inget mer. Ett ögonblick är det tyst mellan dem. Amir nickar lätt och vänder sig sedan om. Han går vidare. Hans steg är lugna och säkra. Inga tvivel längre. Ingen tvekan. Och i det ögonblicket är det klart. Det var aldrig talang som tog honom hit. Det var hans vilja.